Hallå där. De kallas för i princip världens största maskiner. Jag pratar om gruvtruckarna som används i Aitikgruvan utanför Gällivare. Och det nya med de här 17 gruvtruckarna som man har fått nu, det är inte bara att de är störst, de är också tyngst. De väger ungefär 500 ton och de är förarlösa. De här 17 maskinerna behöver alltså ingen som styr dem. Det gör man centralt. Två tekniker sitter i ett kontrollrum. Det är allt. Jag har inte kunnat provköra den här nya för att den är ju förarlös som det heter. Men jag körde den tidigare versionen som fortfarande rullar i många gruvor och räknas till de absolut största och tyngsta. Det var en maffig pjäs med toppfart i 50 km i timmen och en matchvikt på 400 ton. Nu ska vi titta på det här besöket jag gjorde i Aitikgruvan. Nu kör vi! Det kom ett brev hit till Trafikmagasinet där det står: tack för reportaget om Bigfoot. Och vad man tänker på är förstås de amerikanska monstertruckarna som är så stora att man får använda stege för att klättra upp i dem och som har motorer på ungefär 1500 hästar. Ja, det är maffiga och stora grejer. Men om vi fortsätter med brevet, där står det så här: de amerikanska Bigfoot är småpotatis jämfört med våra truckar. Kom hit till Aitik och provkör riktiga gruvtruckar, står det. Och det är klart, det vill vi inte missa. Guld och koppar, ja, det är vad som kommer i dagen i Bolidens gruva i Gällivare. Dagbrottet är ett flera kilometer långt sår i naturen, ett sår som ska fyllas igen när brytningen är klar. Aitik, ja, det är idag Europas största koppargruva. För att hantera dessa ofantliga mängder av berg så behövs det riktiga grejer och det mesta som rullar på vägarna är special. På håll ser de väl inte märkvärdiga ut, truckarna, men jämför man närmare så blir till och med Nissan Terrano pytteliten. Bara ett enda däck kostar lika mycket som en ny Golf och byts två gånger per år. För en sån här 7 meter hög skapelse får man ge sådär 14 miljoner. Jag undrar hur den är att köra. Hej! Hej på dig! Ja, varsågod och stäng in. Den här vägen? Jajamän, hör upp vatten. Håll tills den startar, jag säger till. Ja, Bengt Nilsson, han är en van truckinstruktör, men för en nybörjare så är vimplarna till god hjälp för att markera bredden. Och hur skulle man annars se de vanliga bilarna om inte de hade vimplar? Ja, det har till och med hänt att felparkerade bilar har blivit krossade. Ja, det var en bra lektion, men tror jag klarar att köra själv nu då? Jag tycker det går alldeles utmärkt det här, för att jag tror att du klarar av det här mycket bra. Okay. Men ge tusan i spaken på vänster sida. Okej. Ofattbara 2200 hästar ger dieselmotorn, en tvåtaktare med 16 cylindrar och kompressormatning. Men inte ens det är nog. Det finns dessutom eldrivna hjulmotorer som sitter i naven. Ja, på den här skapelsen är det nästan bara ratten man känner igen från en vanlig bil. Och det här är ju heller ingen vanlig biltest, men varför inte pröva på en fickparkering nu när jag har chansen? Ja, det gick väl skapligt det där, fast vändradien är väl i största laget, men ingen krossad bil i varje fall. Bagageutrymmet, om man nu får säga så, hur är det med det då? Ja, vi prövar väl med barnvagn på vanligt sätt och förflyttar oss upp med en lastmaskin. Den här kombimodellen, den erbjuder ett generöst lastutrymme. En barnvagn går in som i de flesta bilar, det är inget större problem, men här får vi också plats med
3500 resväskor, och det är väl rekord alla kategorier. Fast ett klart minus tycker jag det blir för den höga lasttröskeln, 5,5 meter. Den här är väl inte tänkt för att köra slalombana med, men vi kan inte låta bli att pröva. Och faktum är att superservot gör att den svänger lätt som en småbil. Och sikten från förarplatsen, ja, den kan man inte klaga på. Det känns som kommandobryggan på en atlantångare nästan. Så ger vi järnet, full gas, vi är uppe i nästan 50 och väger 400 ton som 8 fullastade långtradare. Och så prövar vi en nödbromsning. Ja, en tendens till bakhjulslåsning, annars okej. Ja, det var det. Bigfoot får nog ursäkta, för det här är nog ändå king of the road som jag ser det. Förarmiljön i den här, vad säger vi om den då? Ja, det är ju bästa tänkbara. Vi har till exempel en tiltratsfunktion, vi har stora tydliga instrument, hastighetsmätare, varvräknare. Och det här är praktiskt, ett smörjsystem som gör att hela det här ekipaget smörjer sig självt en gång i timmen. Servicevänligt värre alltså. Och det här, det är en typ av automatlåda. Fram, back och neutral. Enklare än så kan det inte vara. Sen var det här andra reglaget och jag undrar vad det är. Störst i världen låter väl lite pretentiöst, men är ingen överdrift den här gången, det kan jag lova. Bara det här lasset som jag höll på att tappa av genom min nyfikenhet, ja, för att ta bort det och köra bort det så skulle jag ha gått åt 12 lastbilar med släp. Hallå där, gillade du det här klippet, då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan, och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi.